Okej, nu så är vi på bio. Och vi ska se Dumbo, the new version, 2019. Och vi ska sitta på VIP-salongen, VIP, very important version. Så, nu ska vi gå in till VIP-salongen. Välkomna till mitt crib. Först här har vi mina soptunnor. Här, det är mycket källsortering, det är bra gjort, det är bra. Så vi går in. Nu sitter här och jag har följt min stol och jag har min lilla bord här. Jag kollar på filmen Dumbo och recension 1-10, det är 8 av 10.